Hej vänner, välkomna tillbaka. Det passar väldigt bra att jag de senaste två videorna har pratat om overklighetskänsla. Därför att vi har väldigt mycket av den sortens energier i kring oss. I etern, om man så vill. I de kollektiva energierna, i de inkommande energierna, så har vi mycket av den upplevelsen, eller de energierna triggar den upplevelsen i oss. Så det passar väldigt bra, det är säkert därför också det har kommit upp. Och vad det handlar om egentligen, när man känner sig som att man inte vet vem man är, eller var man är, eller var man hör hemma, bortsett från de grejerna som jag har tagit upp nu då i de senaste två videorna. Men det som är då kopplat direkt till vår upplevelse nu, är att vi håller på att förändras i grunden. Var och en av oss, varje individ håller på att förändras i grunden. Att byggas om i grunden. Precis samma sak med hela vårt samhälle, hela vår värld. Alla delar av vår existens på den här planeten och utanför planeten håller på att rekonstrueras i linje med högre frekvenser. Och det förrädiska i den upplevelsen är att det ur ett 3D-perspektiv, så länge man inte utgår från energi utan så länge man utgår från den fysiska verkligheten, så ser allting ut precis som vanligt. Ingenting ser ut att vara annorlunda, mer än att det är mer kaos i världen, men det kan man liksom få in i den vanliga upplevelsen utan att koppla det till någonting så här omvälvande. Allting ser ut som vanligt. Man själv ser ut som vanligt. Alla andra ser ut som vanligt. Världen ser ut som vanligt. Och då kan det vara väldigt svårt att tro på, att förstå, acceptera och inse att allting håller på att förändras. Medan det ser ut precis som vanligt, fast lite värre, så håller allting på att förändras till det dramatiskt mycket bättre. Och i den upplevelsen, när allting är i ett skifte, både invändigt och utvändigt, så påverkar den förändringen oss på ett energiplan. På många olika sätt, men ett av de sätten är att vi känner inte igen oss energimässigt. Därför att vi genomgår en förändringsprocess energimässigt. Så även om allting ser likadant ut, så känner vi inte igen oss, därför att vi kan inte relatera energimässigt till vår upplevelse längre. Till oss själva, till hur det känns. Och vi behöver inte ens vara medvetna om att det känns annorlunda. För det sker på ett plan där vi ännu inte har utvecklat våra känslospröt tillräckligt väl för att kunna definiera skillnaden i upplevelsen nu jämfört med hur den kändes tidigare. För de sinnena som vi är vana vid att använda, där är allting lika. Och de sinnena där det skiljer sig, de har vi ännu inte utvecklat tillräckligt för att kunna känna av nyanserna. Och mitt i den soppan så står då vi, eller rör vi oss i vår verklighet och tycker att det här känns jädrigt märkligt. Och jag kan liksom inte sätta fingret på vad det är, för att allting är ju som vanligt. Men jag känner mig jättekonstig, och andra människor, jag kan inte relatera dem till dem på samma sätt längre. Och jag tycker inte samma saker är roligt, och jag uppskattar inte samma typ av mat eller samma typ av umgänge, eller jag tycker mitt jobb börjar kännas helt vansinnigt. Jag förstår inte hur jag någonsin kunde tycka att det här var ett bra jobb att ha. Eller alla mina framtidsplaner som jag så gärna vill manifestera för några år sedan, känns nu som, vad skulle jag med dem? Jag vet inte ens vad jag vill längre. Jag vet inte ens vilket håll jag är på väg på. Förstår inte någonting. Jag känner mig tappad. Och den upplevelsen är en direkt reaktion på hur energierna förändras. Inom oss och utom oss. Utanför oss. Så det är inte bara helt normalt, utan det är en naturlig del av processen. Sen upplever vi det olika, som alltid. Att vissa upplever det mycket starkare och andra mycket mindre. Och det ena är inte mer rätt eller fel än det andra, utan det är bara för att vi är olika. Och vi har olika erfarenheter, vi har olika vägar genom uppstigning och så vidare. Men det är en vanlig och högst relevant och naturlig del av upplevelsen att
känna de här overklighetskänslorna. Och de kommer och går, så känner man, men nu känns det bra, nu känner jag att liksom, nu är jag, det är 5D, jag står på tröskeln nu här, det är bara ett steg, sen är jag där. Och sen nästa dag så vaknar man och säger, vem är jag? Och varför? Och hur länge ska det här pågå? Och så är man helt tappad igen och så sitter det i någon dag kanske, eller bara några timmar. Och sen så, nu så känns det som att jag liksom är helt bara ner i 3D igen. Och jag förstår ingenting av allt det där med 5D och jag har ingen känsla för min vägledning och ingen känsla för min kontakt med guiderna. Ingen känsla för den gyllene tidsåldern och 5D och allt det som ska hända. Allt det som jag egentligen vet. Men jag kan inte känna det längre. Och då är man för tillfället i 3D-energier. Eller så har man, det är också ett annat alternativ, att man har... Många av oss gör mycket arbete med de nedre chakrarna, med rotchakrat och sakralchakrat och solarplexuschakrat. Och när man är där nere och jobbar så många gånger av säkerhetsskäl så kopplar man ur de övre chakrarna där man känner av kontakterna för hjärtchakrat och kanske framförallt kronchakrat och pannchakrat. Då liksom går de ner på lågvarv för att man inte ska ha den uppkopplingen när man jobbar med sin grundläggande sin existensbehov. Så då känner man sig också man helt avskuren. Och sen ytterligare så går det några timmar igen eller någon dag eller någonting. Och så känner man, ja men nu så jag känner att jag är nästan där. Jag är i 5D, liksom det är där jag är, det är därifrån jag skapar. Och de svängningarna, de kommer och går och kommer och går. Och varenda gång så tänker man när man är i 5D. Ja, nu ska jag inte ner fler gånger. För att nu känner jag att nej, men nu är jag stabil här. Och så rasar man ner igen ändå. Därför att det är så processen ser ut. Men vi befinner oss längre och längre tid i 5D åt gången. Men vi är alltså... Våra fysiska kroppar, de flesta av oss som hänger på den här kanalen, är nu i 4D. Och 4D är en, man kan säga, det är bron mellan 3D och 5D. Det är inte en dimension där vi som människor stannar. Utan för oss är det en förflyttning mellan 3D till 5D. I 4D så har vi har 4D-varelser. Vi har till exempel reptiler och vi har zeta och vi har andra som håller de frekvenserna. Och de lever sitt liv där, men vi gör inte det. Utan för oss är det en kulissdimension till 3D. Så vi är på väg till 5D. Men för närvarande, så även om våra kroppar är i 4D, så energimässigt så är vi i alla tre dimensionerna omväxlande. Och vi rör oss, alltså vi flyter mellan dem. Våra energier flyter mellan dem. Även om vi energimässigt har förankrat våra frekvenser i 5D, vilket allt fler av oss har nu, att vi har förankrat våra frekvenser i 5D, så vi ändå ner och röjer bland 3D och 4D när vi processar och när vi gör arbetet. Och även om vi utsätter oss för mycket media till exempel, eller hamnar i konflikt med någon och låter oss dras med i konflikten liksom, och går ner på de frekvenserna, så kan vi vara tillbaka igen i 3D och 4D. Men det ändrar inte det faktum att vi har förankrat, inte alla, men många av oss har förankrat våra frekvenser i 5D. Och allt fler gör det hela tiden. Att det är vårt neutralläge är numera i 5D, många. Men man kan ändå vara ute och härja i lägre dimensioner. Och man kan till och med också vara långt upp i 5D ibland, energimässigt. Kanske till och med nosa på 6D. Men vi har våra energier förankrade i 5D. Och det är så det går till, att först förankrar man energierna och sen så jobbar sig kroppen dit för att så småningom ta steget upp i 5D. Så det är stora förändringar och som sagt, svårigheten ligger i att vi inte ser. Vi ser inte de förändringarna i vår fysiska värld, vi bara känner dem. Och vi är inte vana vid att ta känslor på allvar på den nivån. För att förstå vår verklighet, utan vi är fortfarande vana vid att förlita oss till vad vi ser och vad vi hör och alltså de mer fysiska sinnena. Och det är det som gör att vi känner oss lurade, därför att det stämmer inte, det vi ser och det vi hör
Och det vi kan ta på och känna, alltså rent, vad heter det, taktilt, det motsvarar inte upplevelsen. Men det är helt okej. Okay. Vi får bara vänja oss vid att det är så här det är. Och vi kommer att utveckla de känselspröten som gör att vi läser energier på lika väl som vi läser tidningen. Eller slutar att läsa tidningen. Men det är en process att, det är en utveckling och en process att ta sig dit. Yesbox. Idag ska vi prata ego, tänkte jag. Och jag ska börja med att svara på, eller börja med att läsa frågan från Victoria. Hon skriver så här. Victoria skriver så här. Hej kära Charlotta, tack för dina insiktsfulla och upplyftande video. Jag har en fråga som gäller egotänk versus att stå upp för sina rättigheter. Jag märker att jag är inne i en period av processande av trauman som kommer av förtryck från auktoriteter. Känslan är att detta härstammar från min barndom, men även generationer tillbaka. Jag är tacksam för de triggers jag får som tar upp detta till ytan, även om det förstås är jobbigt i stunden. Men jag undrar över hur man ska tänka i en situation där någon går över gränsen och agerar översittare. Min första impuls är att jag vill resa mig, hävda min rätt och markera, då jag är så trött på elitistiskt översitteri. Samtidigt undrar jag om detta är mitt ego som bråkar och om det vore mer högfrekvent att bara försöka släppa. Det vore intressant att höra dina tankar om detta. Tack än en gång bästa Charlotta för att du finns. Kram Victoria. Tack Victoria för din fråga. Ja, det är en bra fråga, är det. Alla frågor är bra frågor. Och den här är synnerligen relevant för denna tid. Det är det mesta å andra sidan. Så jag vet inte varför jag säger det. Men den är, jag ska svara på den i alla fall. När man blir triggad av någon. Vad ser vad Victoria använder för ordval här. Någon som går över gränsen och agerar översittare. Ja, och det är skillnad. I sin renaste form så är det skillnad på om någon går över gränsen och agerar översittare. Eller om man blir triggad av någon. Sen kan det naturligtvis klumpa ihop sig till en rörig massa som man inte vet vad som är vad. Så båda delar kan finnas närvarande. Men i grunden så är triggers är effekten av oförlösta trauman och oläkta sår. Alltså saker som man behöver bli medveten om för att kunna läka i sig själv. Triggers är också... Reaktionen på triggers är ofta mer infekterad. Att man blir argare, man blir mer irriterad. Liksom det är så där kryper i kroppen, så man blir så arg som man skulle vilja. Oh, man vet inte riktigt vad man ska bli av. Så triggad kan man bli. Och det är oläkta sår och oförlösta trauman i allmänhet. När någon går över gränsen och agerar översittare, har man inga triggers då? Så blir man, så reagerar man inte på det viset. Man får inte den där ilskna reaktionen. Den som lite grann som en tändsticka, att man liksom bara flammar upp. Och kanske till och med tappar huvudet och gör saker som man, eller säger saker som man sen ångrar. Utan om man har läkt sina triggers, i alla fall de triggersen som övertrampet relaterar till. Då får man inte den typen av reaktion alls. Det kommer liksom... Det kommer ingen infekterad reaktion. Däremot så noterar man utifrån ett balanserat, neutralt läge att det där är gränsöverskridande. Och det där accepterar jag inte utifrån min suveränitet och mina gränser. Och det handlar inte om att jag blir förbannad eller ilsken eller att jag känner mig trampad på tårna. Utan det där är bara inte ett acceptabelt beteende. Och då i det läget så ligger inte... problemet, om vi ska kalla det. Jag är inte helt nöjd med att kalla det problemet, men jag hittar inget bättre ord just nu. Men låt oss kalla det problemet tills jag eventuellt hittar ett bättre ord. Problemet ligger då inte hos mottagaren, alltså den som någon trampar över gränsen på, utan problemet ligger hos den som trampar över gränsen.
Såvida inte man då som den som känner sig sårad har varit väldigt otydlig med sitt gränssättande. Och helt enkelt behöver förtydliga gränsen att det där är inte okej. Det är jättevanligt att man tycker själv att man har satt en gräns. Men man är kanske fortfarande väldigt försiktig i gränssättande för att man inte vill stöta sig med människor. Så att den gränsen är nästan lite grann att likna vid att man har dratt en streck i luften och så hoppas man att människor ska upptäcka den. Och då behöver man liksom bygga ett staket för att tala om att nej, men här är gränsen. Så det är naturligtvis också ett alternativ att gränsen är inte så tydlig som man tror. Men det är alltså den stora skillnaden. Handlar det om triggers så blir man i allmänhet ilsken, förbannad, upprörd, alltså sådär riktigt som man hugger. Handlar det inte om triggers utan man bara vill sätta en tydligare gräns, så kan man med enkelhet göra det utifrån ett neutralt nollläge. Och det kan fortfarande betyda att man talar om och beskriver verkligheten för den som har gjort övertrampet och talar om att du är ute och på ett område du inte har att göra. Och det här är inte okej. Och du vet inte vad du pratar om eller hur man nu vill välja att uttrycka det. Men detta är inte, det här är inte en upplevelse som jag tänker ha. Så du får vackert ta ett steg tillbaka och hålla dig liksom på ditt eget område. Men man gör det utan då den här infekterade affekten. Och egots roll i detta, ja, har man känslomässiga sår, oförlösta trauman och oläkta sår, så går egot igång med liksom raketfart. Det är turbo, efterbrännkrammar och alltihopa och så bara så drar egot på alla cylindrar. När man står upp för sig själv, så ur ett perspektiv är fortfarande egot inblandat. Men egot, vi ska komma ihåg att egot är inte per definition dåligt. Vi ska vara väldigt, väldigt tacksamma att vi har egot, för annars hade vi inte klarat oss i 5 minuter på den här planeten i dessa dimensioner. Egot är det som säkrar vår fysiska tillvaro, därför att det ger oss impulser att värna kroppen. Att ta hand om och bry oss om kroppen. Annars så hade vi varit alldeles för bekväma med vår odödlighet och vår evighet i själen, så att vi hade liksom bara tyckt, ja, vadå en kropp, skitsamma, jag kan skaffa en ny nästa gång, spelar ingen roll. Och då hade vi inte fått mycket till upplevelse här, för ingen av oss hade nått vuxen ålder, utan vi hade liksom bara, nej, här provar jag, men där dog jag, gör ingenting, provar igen. Så egot är en viktig del av den inkarnerade individens förutsättningar. Problemet i lägre dimensioner som 3D och 4D är att egot har fått alldeles för mycket plats. Egot ska inte sitta vid ratten, egot ska sitta i baksätet. Själen ska sitta vid ratten. Och så kan egot kliva fram som co-pilot vid de tillfällen det behövs. Men det är inte så att egot ska sitta där med ratten, för det stiger egot åt huvudet något alldeles förfärligt och sen så blir det bara rabalder av alltihopa. Men i sådana här situationer när man faktiskt behöver stå upp för sig själv och hävda sin suveränitet och tala om för andra människor att det här accepterar inte jag. Detta är inte okej med mig. Jag förtjänar bättre bemötande. Och kan du inte presentera det så är vår tid tillsammans över. Eller så får du söka dig någon annanstans. Eller så får du helt enkelt bara lämna situationen. Eller så lämnar jag situationen om du inte kan respektera det. För det här är inte okej. Det är förvisso är egot inblandat i det. Men på det sätt som egot är tänkt att jobba. Att hjälpa oss att vara starka i vår fysiska upplevelse. Att stå upp för oss själva, att ta hand om oss själva, att värna oss själva och att hävda vår suveränitet, att hävda vår rätt. Det är en del av egots uppgift och där gör egot verklig nytta. Så det är inte det att vi ska liksom agera dörrmattor åt människor och liksom bara säga, ja, men jag är så högfrekvent så jag säger ingenting, jag bara låter människor hållas. Det är inte högfrekvent, det är sårat. Vågar man inte stå upp för sig själv så är det för att man har energiblockeringar som hindrar en. Det är inte för att man är en ädel människa. Ädla människor står upp för sig själv. Det högfrekventa är att sätta tydliga gränser. Sen är det också en aspekt av detta att ju mer högfrekventa vi blir så kommer det bli mindre och mindre nödvändigt att sätta tydliga gränser. För vi kommer att bli mycket bättre på att känna av varandra
och att respektera varandra och att flöda tillsammans in och ut ur varandras energifält och upplevelser på ett mycket mer medvetet och högfrekvent sätt. Och där kommer sällan att finnas anledning att liksom stå upp för sig själv på det sätt som vi är vana vid från 3D. För att ingen kommer att göra den typen, eller få människor kommer att göra den typen av övertramp. För det är inte så vi vill behandla varandra. Men där är vi inte än. Vi är på väg dit, men där är vi inte än. Och i nuläget så är det... ur ett perspektiv så är det blir det viktigare och viktigare att vara tydlig med sina gränser. Att vara stark och väldigt tydlig i sin suveränitet, desto högre frekvenser man håller. För när man håller högre frekvenser håller man mer ljus. Och när man håller mer ljus så blir man attraktiv för människor som ännu inte håller så mycket ljus. Och som ser ljuset och känner att det där behöver jag mer av. Och kanske dras till en. Men som ännu inte har gjort jobbet tillräckligt mycket för att alltid ha goda intentioner. Utan kan se det som att ja, men den där människan är så snäll och medgörlig så att den kan jag utnyttja. Eller den kan jag dra nytta av på något annat sätt. Och inte, kanske inte ens medvetet förstår att det där är inte ett speciellt trevligt beteende. Eller det där är inte ärligt och genuint. Därför att man jobbar inte med den typen av energi eller den typen av tankar. Man bedömer inte saker som ärligt eller genuint. Därför det är ointressant. Kan jag tjäna på det? Ja, det kan jag. Men då är det bra. Det är många som är där i 3D fortfarande. Att det är det som är fokus. Och om man då som mer högfrekvent, med mer ljus, bara delar med sig och ger av sig själv... utan gränser, så är det som att bjuda in till, ja men jag är er dörrmatta, torka fötterna på mig och gör vad ni vill med mig och sen så släng ut mig när jag inte duger längre. Det är den effekten sannolikt kommer att få i många situationer. Därför att den medvetenheten finns inte hos alla än. Så ju mer ljus man håller, ju mer medveten behöver man också bli om vad är jag beredd att ge? Hur mycket är jag beredd att ge? Var går mina gränser för vad jag själv behöver och vad det betyder för mig att ta god hand om mig själv. Att värna mig själv, mitt liv, min hälsa, min integritet. Var går den gränsen för mig? Och här närmar vi oss det som i 3D brukar benämnas som tough love. Den högfrekventa versionen av, för det finns ju i, eller ja, det var egentligen högfrekvent redan i 3D, fast det var på en lägre nivå, men det var fortfarande ett högfrekvent mötande. Tough love är ett högfrekvent mötande. Och det betyder i grunden att jag älskar dig fortfarande, men det där är inte okej. Jag älskar dig för att du är en människa och vi är ett och vi är samma och du är en del av Gud och jag respekterar det och jag älskar dig för dig, men jag tolererar inte detta. De två grejerna är inte motsatta. De går hand i hand. Och också att en annan variant av detta, eller ett annat perspektiv på detta, att faktiskt vara så ärlig med människor, att man kan tala om att fortsätter du på den vägen så kommer det gå helt åt pipsvängen, för det agerandet håller inte. Så länge du resonerar utifrån de parametrarna så kommer du att få samma upplevelse. Och det är inte för att du är en dålig människa, men det är för att du behöver bryta dina tankemönster. Sagt utifrån ett högfrekvent, kärleksfullt perspektiv så är det tough love. Det är tuff kärlek. Det är inte ett silkesvanta och jag ska inte säga något som gör dig ledsen. Och jag ska inte antyda att jag vet mer än du och så vidare. Det där handlar om energiblockering. Att inte våga vara stark och tydlig i... det här vet jag och jag delar med mig av kärlek till dig för att hjälpa dig på din väg. Det är klart, har människor inte bett om hjälp så ska man vara försiktig med det. Men om människor ber om hjälp så är det mycket bättre hjälp att presentera sanningen på ett så kärleksfullt sätt som möjligt. Kärleksfullt och stödjande sätt som möjligt och tydligt sätt som möjligt. Än att linda in det i massa
lullull, så att till slut så är det ingen som vet egentligen vad man sa, men det lät snällt och ingen behövde ta illa upp. Det är inte kärlek. Det är oförlösta trauman och oläkta sår, därför att man är rädd att göra sig ovän med någon, eller man är rädd att stöta sig, att någon ska tycka illa om en, eller att någon ska bli arg eller ledsen eller upprörd på något annat sätt. Det handlar om att man ännu inte själv är hel nog för att våga stå i sin sanning och sin suveränitet och vara den mest högfrekventa hjälp för någon annan som man kan vara. Gör man motsvarande, men inte ur ett kärleksperspektiv, ur en kärleksenergi, utan ur en egoenergi. Det kan låta förvillande lika, men kan man känna in energin så kan man känna om det kommer från ego. Och det handlar då, det man känner då är att där ligger en underton av att jag är bättre än du. Jag vet bättre än du, så du ska lyssna på mig. Du är inte så duktig än, så att du ska lyssna på vad jag säger, för jag vet bättre. Det kan vara förvillande likt, och man behöver ha lite rutin av att känna in energier. Men har man det, så är det väldigt, väldigt tydligt om ett råd kommer utifrån genuin välvilja och kärlek, eller om det kommer utifrån från ego och en känsla av makt eller kontroll. Men som sagt, det är, även om det kan se och låta väldigt likt ut, så är det i grunden helt olika energier. Och den ur kärlek sprungna, sanna, det sanna budskapet, den sanna vägledningen, det är det mest högfrekventa sättet att förhålla oss till varandra, för det är där vi gör mest nytta. Så länge vi spelar teater med varandra, och för att inte riskera att såra någon, eller att inte riskera att någon ska ta illa upp, där gör vi mindre nytta. Sen därmed inte sagt att man alltid ska vräka ut all sin sanning till alla människor, utan detta är finlir. De här grova yxhuggen, de har vi lämnat bakom oss, utan när vi förhåller oss till varandra i högre frekvenser, så våra instrument blir mer och mer finstämda. Och man behöver känna efter i varje situation, hur mycket sanning ska jag förmedla? För att inte, och min avsikt är att lyfta och stötta och vägleda. Och då kanske jag kan portionera ut en sån bit sanning. För ger jag så mycket sanning, så istället för att lyfta, stötta och vägleda, så kommer jag att slå undan fötterna. För det blir helt enkelt för mycket. Så det handlar också om att vara väldigt medveten om hur mycket information man sänder åt gången. Beroende på vem mottagaren är och dess förutsättningar i detta nu. Men alltså att stå upp för sig själv, att stå upp mot någon som gör övertramp, som har översittarmentalitet, eller som är gränsöverskridande, eller som på annat sätt tar sig friheter som man inte är bekväm med. Det handlar inte om att egot får fritt spelrum, utan det handlar om att egot kliver in och gör sitt jobb. Det vill säga att hjälpa oss att stå starka och vara tydliga i vår suveränitet och sätta de gränser som behöver sättas. Så jag hoppas att det svarade på frågan. Jag ska se om det var någonting mer som jag glömde bort. Nej, jag tror jag fick med allt det. Men jag skulle vilja säga ett par andra saker just med anledning av egot här. På detta temat då också. När man står upp för sig själv, säger sin sanning, vägleder med tydlighet och kärlek, eller på något annat sätt agerar som en medveten, högfrekvent, suverän människa, vilket är det vi allt mer gör i fler och fler situationer, i större och större utsträckning. När man gör det, så kommer människor att många gånger att ha en reaktion till en.
till det man säger och därmed också till en själv som person. Desto högre frekvens människor håller, desto mindre blir reaktionen och desto mer blir det bara en notering av att okej, det är så hon tycker, fine. Jag kanske inte håller med, men det är okej. Alla får tycka vad de vill. Jag behöver inte dela den uppfattningen. Lite lägre frekvens så blir det ofta mer reaktion. Att du är dum, eller hon har fel, eller så där kan man inte säga, och så får man inte uttrycka sig. Och då är vi tillbaka i oförlösta trauman och oläkta så, och triggers kring det. Men det som vi behöver påminna oss om, allt som oftast, är att vad andra människor tycker om mig, om jaget, om min person, om mig som individ, det har jag inte med att göra. Det är inte bara det att inte det spelar någon roll och att jag inte ska bry mig om det. Jag har inte med det att göra. Det är inte min sak att ta reda på eller försöka lista ut vad människor tycker om mig. Eller försöka, Gud förbjude, ändra på vad människor tycker om mig. Det är överhuvudtaget inte mitt jobb. Det är inte min sak att lägga min näsa i blöt i andras åsikter om mig, för det handlar inte överhuvudtaget om mig. Människors åsikter är deras egna i alla avseenden, oavsett vad åsikten handlar om, vad eller vem åsikten handlar om. Åsikter är inte bara beroende på fakta. I själva verket så är åsikter väldigt, väldigt lite grundade i fakta. Utan åsikter i första hand, och återigen mer när vi tittar neråt i frekvens och allt mindre när vi tittar uppåt i frekvens, men vi rör oss fortfarande till största del i lägre frekvenser i samhället, inte minst. Åsikter är till allra största del baserade på egna erfarenheter, egna oförlösta trauman, egna oläkta sår, egna energiblockeringar, egna förgiftningar, egna obalanser. Och hela det, liksom den egna ryggsäcken, baserat på, eller utifrån den, innehållet i den egna ryggsäcken, baserar man sina åsikter. Och sen en liten, liten del, jag vet inte om jag ska dra till med en gissning på 10% kanske, handlar om fakta. För grejen är den fakta är många gånger som statistik, inte minst i dessa dagar, att beroende på från vilket håll man tittar på det och hur det presenteras, så kan man vinkla det nästan precis som man vill. Så det som de flesta människor gör, det är att de tar summan av kardemumman i sin sårade ryggsäck, sin energiblockeringsryggsäck. Och det säger jag inte med någon sorts nedlåtande eller fördömande, för vi har alla en sån. Jag har också fortfarande en sån sårad ryggsäck där jag har skräp kvar i botten. Men vi har alla en sån. Ju mer man jobbar med sina energiblockeringar, ju mer man processar, desto mindre har man att bära på. Men vi är inte färdiga med den på länge än. Inte helt och hållet i alla fall. Men de flesta människor har fortfarande väldigt mycket i sina ryggsäckar. Och det de flesta människor gör när de bildar sig en åsikt, det är att de genom alla, om man tänker sig att allt det man har i ryggsäcken är liksom lätt transparent, så sätter man sig i botten och så tittar man upp igenom, så man får med hela perspektivet på alla lagorna med olika sårade känslor, energiblockeringar och förgiftningar och trauman och allting. Och så tittar man igenom det på sanningen eller på fakta. Och så får man en sån här, typ sånt kaleidoskop, så får man en helskruvad bild av den objektiva sanningen. Och den objektiva sanningen behöver inte ens vara sann i dessa dagar. Det kan ju vara en fabricerad sanning. Så att här är hur mycket utrymme för wacko grejer som helst. Men man tittar igenom alla sina oläkta sår, alla sina trauman på faktan. Och så får man då den förvrängda bilden som är naturligtvis anpassad efter hur man själv vill se och kan hantera och önskar att det ska vara, för att det ska överensstämma med alla de här blockeringarna som man försöker liksom lotsa sig runt dagligen för att inte stöta sig med dem så att man ska tycka det blir obehagligt. Och så bestämmer man att
Den faktan gillar jag, för det stämmer med allt detta här. Och sett ur det perspektivet. Och det behöver inte ens vara i närheten av hur faktan, den objektiva faktan egentligen ser ut. Men det är så man ser på det, därför att man ser det genom kaleidoskopet av alla sina oprocessade energier. Så ur det, med den visualiseringen som jag får säga var väldigt bra, den hade jag inte, det var jag inte medveten om innan, så den fick jag nu. Ur det perspektivet blir det mycket lättare att förstå att människors åsikter handlar inte överhuvudtaget om sakfrågor. Eller till ytterst liten del, och så liten att det kan i stort sett vara lika med noll, för det blir så förvrängt. Utan åsikter handlar om det egna jaget. Så tycker jag att du är dum, så är det för att jag har en blockering som innebär att jag kan inte se dig på ett neutralt sätt. Utan jag ser dig genom mina blockeringar och upplever det du säger eller det du gör genom mina egna oläkta sår. Och så tycker jag att du är dum. Så det säger noll och intet om dig, men det säger allt om att jag har mer att jobba med. Och ur det perspektivet så är det sannoliken inte min sak vad människor tycker om mig. Det är nästan som man skulle kunna säga att om jag börjar lägga mig i det och börjar liksom försöka förändra människor eller prata människor till rätta eller förklara hur jag egentligen är för att de har missförstått mig helt och hållet, då är jag inne och tullar på väldigt privata grejer som handlar om deras energiblockeringar och deras trauman och deras kanske barndom i detta livet eller tidigare liv eller deras släktled långt tillbaka och blockeringar som de har burit med sig genom många hemska livstider. Det har jag inte att göra med. Det är en privat sak. Oavsett om den människan är medveten om att det är det det handlar om eller inte, så är det privat såvida inte människan själv vill dela det med sig, alltså dela med sig av det. Och den insikten behöver vi behöver alla anamma det, eller vad ska jag säga? Jag anamma tankesätten, vi behöver komma till den insikten och acceptera att det faktiskt är så det fungerar. Att andras åsikter om en själv handlar inte om mig. Aldrig handlar det om mig. Hade alla människor varit i fullständig balans, fullständigt läkta, inga oförlösta trauman, inga oläkta sår, inga förgiftningar, inga obalanser någonstans, så hade vi inte ens haft åsikter. Vilket ju får det att snurra i huvudet bara av tanken. Hur skulle världen fungera då? Vad skulle vi då prata om? Jag vet inte. Vi kommer dit så småningom. Det händer inte i 5D, det händer längre upp. Vi kommer fortfarande åsikter. Men ju längre upp vi kommer, desto mer neutrala blir vi till allt. Och längre upp menar jag i frekvens då. Frekvens och dimension. Så åsikter är alltid sprungna ur någonting. Fakta i sig är inte en åsikt. När vi kommer dit att inte vi är omgivna av en matris som, där det, liksom, det egentligen finns inga fakta för allting är bara humbug och manipulationer. Utan när vi lever i en värld där det faktiskt finns fakta, så är fakta neutralt. Det är inte något man behöver ha en åsikt om. Utan allting är objektivt. Det är ett neutralt läge. Och åsikterna handlar då om den egna individen. Och detta är jätteviktigt. Och inte minst för oss ljusarbetare och vår situation i nuläget där människor har mycket åsikter om oss. Och sinsemellan också, ljusarbetare emellan, åsikter om vad den gör och vad den tycker och hur den säger och hur den jobbar och så vidare. Allt det är en spegel av oss själva, som vanligt, som allting är en spegel av oss själva. Men detta är kanske tydligare än mycket annat. Och vi har, våra små söta näsor har inte att göra i andras affärer och åsikter. Inte ens om åsikten handlar om mig, därför att åsikten handlar egentligen inte om mig, utan åsikten är en spegling, en projektion av individen själv. Så det är någonting som vi behöver inse på ett mycket djupare plan än vad vi har gjort hittills och verkligen anamma i våra liv. Implementera som ett grundläggande förhållningssätt. Och det kommer inte att vara snutet och näven, för det går emot hela vår
vårt inlärda 3D-mönster. Ja, men han tycker så här om mig och det är fel och det måste jag få honom att ändra så han inte tycker fel om mig, för så kan vi ju inte ha det. Det är energiblockeringar och de oläkta såren som pratar där. Det spelar ingen roll vad han tycker om mig. Oavsett hur fel det är, har ingen som helst betydelse. Påverkar inte mig det minsta. Om jag inte låter det påverka mig. Och då gör jag det därför att jag själv har egna oläkta sår och oförlösta trauman. Yes box, så är det. Tiden rullar iväg här. Var det en grej till? Eller hur? Jo, det var en grej till. Ja, en grej till om egot. Rent fysiskt sett, så när vi jobbar med att transformera ego, att lösa upp det som tidigare har varit egots domäner i vårt agerande, i vårt liv, i våra förhållningssätt, där vi behöver liksom ta egot i öronen och säga att nu min vän, nu flyttar du bak till baksätet här, för nu är det själen som ska styra. När vi jobbar med de grejerna och löser upp de mönstren och de energiblockeringarna som vi har kring alla våra egoupplevelser, när vi har varit har blivit sårade eller vi har även när vi har gjort övertramp mot andra, att vi känner någon sorts skuld eller skam för hur vi har agerat eller allt det där som vi alla har, man varit i 3D så har man det, så enkelt är det. När vi jobbar med det så handlar det väldigt mycket om solar plexus, om solar plexus chakrat, som handlar om kontroll, om makt, om att ha rätt och andra liknande känslor. Det hör till solar plexus. Och det innebär också att solar plexus sitter väldigt fint här i mitten av hela matsmältningsapparaten. Det innebär också att när man jobbar med den typen av energiblockeringar, att lösa upp och processa, så kan det också påverka magen. Att upplever man att man får utrensningar eller man får problem med mage och tarmar, så det behöver inte handla, nu har jag pratat mycket de senaste gångerna om att det handlar om att kroppen slimmar produktionen för att kunna göra läkningsjobbet och frekvenshöjningsjobbet och därmed vill ha färre livsmedel och mindre mat och så vidare. Men det kan också handla om, det behöver inte vara det ena eller det andra, utan det kan vara båda saker, också att man jobbar med sitt ego. För det gör vi, många av oss gör det parallellt också. Vi ska bara se här. Ja. Så egogrejer, kontrollgrejer, saker som har med självkänslan att göra, allt det hör till solar plexus och allt det påverkar potentiellt matsmältningssystemet. Så det kan också vara bra att ha i åtanke nu när vi jobbar så mycket på de här nivåerna. Okej, mina vänner. Jag hoppas som vanligt, hoppas jag, att detta var till nytta och nöje. Att ni får en fortsatt trevlig tisdag. Och sen så ses vi snart igen. Ha det bra. Hej.